äventyret ska börja. Nej men alltså, hallå, välkommen, Smutsen här. Pokémon Go update. Nu är det bara en nyhetsuppdatering. För mig var den väldigt, väldigt precis vad jag ville ha just nu. Jo, det är en uppdatering som kom nu. De skickade ut en sån här news update. Visst, det står lite info om att fram 11 maj så hade de som spelat Pokémon Go gått 15,18 miljarder kilometer. Det är ganska långt. Wow, en applåd till oss. Wow, jag hade gått typ 33 mil utav dem där. Typ 330 kilometer någonting. Ja, det var mitt bidrag till de här 15,18 miljarderna kilometer. Men det var inte det som gjorde mig liksom upprymd och exalterad, utan att det ska komma, alltså bla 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 bla, nu ska vi se här, från och med maj den 18 så kommer helt enkelt adventure, kallar de det, alltså ett äventyr, men det kommer betyda att det kommer bli mer items som kommer droppa från varje pokestopp som du besöker, vilket är bra för jag behöver fylla på med fett med bollar. 18 är ju på torsdag denna vecka. Och pokeboll som man kan köpa i shoppen kommer vara 50% mycket billigare. Ja, men det, jag förstår folk som även jag har köpt bollar även om det verkar lite konstigt. Din buddy Pokémon, det vill säga din lilla Pokémon som ska du har med dig helt enkelt, går, tar 75% snabbare candies, blir det så? Ja, fyra, du får dela, är det 10 kilometer, då behöver du bara gå 2,5 nu för att få en candies. Det är ganska fett om man är ute efter några unika, udda candies, och jag vill ju ha en del för att kunna göra komplett generation 1 som ni vet om. Så att det var ju verkligen så här, yes, nu måste jag verkligen ge mig ut och röra på min kropp för att få de här kilometrarna in. Men äventyret är ju inte bara det här. Det hade ju varit ganska lite tafatt. Vadå, ska jag gå ut och få lite candies? Nej, utan det är rock-type Pokémon spanas mycket mer. Det vill säga sådana som Kabuto, nämna de här Omanyte och alla såna typer och deras evolutioner också det. Men det står också, keep an eye out, maybe you even spot Aerodactyl. Och det är ju det aset som jag behöver i princip ha för att kunna klara generation 1 Pokémons dexen. Alltså, visst, jag har ju Grimer och Evolva, det är bara candies. Jag har Kabuto och Evolva, det är bara candies. Ponyta och Evolva, det är bara candies. Men hur får jag tag i en Aerodactyl? Jo, genom att klicka ägg. Eller att fånga den i det vilda. Och jag har fångat alla de här stora egentligen i det vilda. Så nu är det dags att få och hitta Aerodactyl. Mm. Det skulle vara äg om jag fick det. Jag skulle vara så jävla glad. För då kan jag lägga fokus på att börja fokusera liksom hur jag får ihop allting i gen 2. Så det är... Bara så ni vet det. Rocktype event börjar den 18 maj och pågår till den 25 maj, vilket är en hel vecka vi har på oss och samlar massa trevliga mysiga saker. Jag ska bara se, visst, köper man items till sin snubbe också så kommer en hatt, man kan köpa en adventure hat och det står skitsamma. Det står added in your wardrobe, så det behöver inte betyda att du behöver köpa den, jag har inte kollat alls. Så det är liksom det. Så 18, jag vill bäst att säga, tiden som står är ju så här, 1 p.m. PDT on May 18. Och jag vet inte när, 1 p.m. är ju klockan 1, men jag vet inte vilken tid som PDT är och hur många timmar plus det är på våran tid. Men egentligen är det liksom bara hålla koll på när din buddy Pokémon helt plötsligt tickstrecka har blivit bra mycket kortare, då är det aktivt. Det kommer ni ändå se vilka spons där. Så jag säger det, grymt. Härligt. Så gå nu som fan. Få era jävla ägg och evolva och gör klart. Nu har ni era chans här på Rock-type Pokémons. Det lär nog dröja innan just ett sånt här Rock-type kommer. Och jag vet ju om jag bor i det. Jag ser knappt någon Rock-type. Så för mig är det ägg. Härligt. Game on.